allesammans, I'm back, back again. Idag så ska vi öppna ytterligare en 18 plus adventskalender. Och jag kallar det 18 plus adventskalender för att jag rekommenderar kanske inte om ni är lite yngre att ni ska titta på den här kalendern. Oh, här är en till Pepper Luring. Men det här är i alla fall Womanizer, deras alltså Love Honey Womanizers adventskalender. Det här är alltså en adventskalender med vuxen vibrerande saker. Och en del saker som jag säger i den här videon kommer att vara jätteroligt. Varför? Jo, för man får inte säga vad man vill på YouTube. Jag kommer inte tjäna några som helst pengar på den här videon, för att reklamen kommer definitivt inte att bli godkänd på den här. Men om ni bestämmer för att handla den här eller någon annan adventskalender, så har jag länkat dem med reklamlänkar under varje video. Det här är alltså Womanizer. Jag har redan öppnat flera stycken vuxen adventskalendrar. Naughty and Nice, vi har öppnat Satisfiers, två stycken och lite så. Och idag ska vi alltså öppna Womanizer. Och den här, alltså om jag ska vara helt ärlig så minns inte jag riktigt. Oj, ah, den var fastklistrad här. Quick Start Guide. Och, ska se. Safety guide, mycket viktigt hörni, så att ni save yourself. Den här kostar ungefär lika mycket som de andra jag har öppnat, och hittills så har jag verkligen tyckt om jag har tyckt om flera av kalendrarna, men jag har verkligen tyckt om Satisfiers premium allra allra bäst. Så kika på den videon om ni är sugna på en trevlig vuxenkalender. Men det blir den här och kanske någon mer vuxenkalender innan säsongen är slut. Så i alla fall, om ni vill se någon mer vuxenkalender, skriv jättegärna i kommentaren i alla fall vilken ni vill se, så att jag öppnar någon mer kanske som ni är extra sugna på att se. Nu tänker jag att vi hoppar in i den här adventskalenderöppningen. Om du inte vet vem jag är och tänker vem är den här kvinnan nu som ska introducera alla dessa vibrerande grejer. Jo, men hej, jag heter Margareta och jag måste givetvis sätta på stör i telefonen. Jag heter Margareta och så här års öppnar jag massor av adventskalendrar. Det är för att hjälpa er att hitta bra adventskalendrar, så att ni slipper spendera era hårt ihoptjänade pengar på skräp. Och idag ska vi se om det här blir en rolig kalender för dig, för mig, för oss i en relation. Ja, ni fattar. Vi ska se om den här är bra. Den heter dock Womanizer. Och Womanizer är ju otroligt populär, och det är ju också i mitt huvud mer kanske riktat mot kvinnor eller andra människor med en fiffi. Okej, nu öppnar vi. I lucka nummer ett. Oj, vad bra de här låg i lådan ändå. Det är med laddare också. Och det är en sån här minibullet. Ska se. Nej, den var helt död. Oftast så finns det lite juice i de här, så vi kan se hur mycket de vibrerar. Och det här är också en laddningsbar variant, vilket jag tycker om. Vi har pratat om det här många gånger, att såna här asflims är billiga med batterier, är inte min grej. Det finns ett tillfälle för såna också. Men att ha en sån här som man kan ladda, det brukar vara lite högre kvalitet. Och den här är ju inte helt dum att ha med sig kanske på resor, ja, men whatever, du sover borta. Vilket så, jag vet inte hur ni känner, men jag har kanske inte alltid plats för så här 17 Satisfiers med mig liksom. Vi behöver ju det givetvis. Men jag brukar inte packa det. Nu ska vi se, lucka nummer två. I lucka nummer två så är det ett ägg, tror jag. Vi har pratat om det här innan. Det här är ett masturbationsägg, I think. Ska se här. Man kan öppna det här på ett, det är väldigt silikonigt. Det kanske är mer av en fidget toy. Gud, det var två lager plast. Men det är i alla fall. Det här är alltså ett ägg. Eller? Det är något. Men det måste det väl vara. Jo då. Akta mina naglar. På insidan så då är det räfflat. Och det här är silikon. Man lägger glidmedel här i. Och sen använder man den för aktiviteter. Jag har inte sett en sån här variant innan. Det ser ut som en handgranat. Pum! Ni förstår. Otroligt populära. Och har ni inte testat, om ni har en snabel och inte har testat, eller ni har en partner med snabel eller whatever och ni inte har testat en sån här silikonägg, de ser oftast lite mer ut som ett ägg, då har ni verkligen missat någonting, så det borde ni titta på. Här ligger ett trean. Vad har vi här då? Ah, det här är handklovar, eller klovar. Det är arm. Det är för att jag inte ska röra mina armar. Förstår ni? Åh, gud, de är jättemjuka på insidan. Det är liksom, de här gillar jag bäst av alla de vi har fått i de andra kalendrarna också.
De är så här filt på insidan typ, så de är väldigt mjuka. Så kan det då knäppas antingen så, jag kanske inte behöver demonstrera helt, men ni kan hålla fast er på lite olika vis. Hoppas att det inspirerar något av er. Gud, idag har jag tydligen inga spärrar på vad som ska visas här, eller? Det är det. Handklova i alla fall, det tycker jag personligen, eller det tror jag personligen att jättemånga av er skulle tycka om. Det handlar typ inte om att någonting behöver göra ont eller sånt. Det handlar om, du vet, att man släpper kontrollen lite till sin partner och så. Vilket jag tror att många av oss allihopa skulle gilla. Lucka nummer 4, här är någonting med mentol. Oh, för övrigt så står det på insidan, ser jag. Ja, wrist restraints. Alltså så, nu vill jag bara kolla att jag hade rätt med den där. Ja. Oj, okej, vänta, jag ska strax prata om den här. Den här grejen som jag pratade om, jag hade rätt hur man använder den här. Men den går också att kombinera. Det var därför jag undrade lite med den här. Jag tyckte att den såg lite konstig ut. Kolla, oj. Ifrån lucka nummer 1, alltså man behöver nog lite glidmedel för att få i den helt. Men man kan liksom stoppa in den här på sidan så att den här både vibrerar och blir en sensation liksom. Gud vad roligt, jag gillar att luckorna går att kombinera. Men också på egen hand liksom. Okej, okay, I like that. Det här är i alla fall Menthol Pleasure Balm. Förstår inte. Tingy, ja, vi kan väl gissa kanske vad vi mentol gör nere med fiffeluringen och så. Och snabben och sådär. Lucka nummer 5. Oj, här har vi en till sån här. Oj, vilken fin färg det här var. Det är en sån här. Ser ni ens? Ser ni? Ding, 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 ding. Jag svär alltså, det finns ingenting som är roligare än de här 18 plus... Oh! Jag ska ta upp den igen. Han hade inte lika bra sugpropp som den röda vi öppnade i någon kalender. Den, du vet jävlar, om jag satte den så här på ett bord, den gick ingenstans. Alltså i den videon, jag bara... Men det här är i alla fall en snabel i sugproppformat. 6, där har vi en... snabelring skulle jag vilja säga. Ja, det är en, man lägger den helt enkelt som en liten... Oh, det är så mycket ord som inte får sägas i dessa videor. Jag vill ju då, jag har inget problem att jag inte tjänar några pengar på videon, men jag vill inte gärna att de ska bli nerplockade, för jag har ändå betalat, jag vet inte, över 2000 kronor för den här. Och då vill jag ju gärna i alla fall att ni kan få se den liksom. 7, och nej, här har något ramlat ner. Jag lägger den här bredvid så kanske vi kan titta på den sen. Var det 16 eller? Jag tror att det är den över. Här har vi fått en blindfold. Ganska tråkigt men okej. Jag bara gissar att vi... Oj! Oj, här då. Jag gissar bara att det var den här som åkte ner eller? Hej, det var inte det. Var kommer den här ifrån då? Jag vet inte var den här kommer ifrån. Nu håller jag på att spoila 16 för mig själv. Men det här är i alla fall, jag visar den upp en gång. Sexy Snap Position Cards. Oj, vad roligt. Sexy spoon. Sexy spoon again. Oj, det där ser jättejobbigt ut. Okej. Okay. Hoppas, jag ska plocka bort, om jag spelar det här spelet med Fredrik så ska jag plocka bort alla som ser jobbiga ut. Okej. Okay. Oj, det är två av samma som man kan spela ett memory tror jag. Wheelbarrow, ni kan ju tänka er hur det här ser ut. Jag kan inte visa de här för då blir videon definitivt, men ni kan ju tänka er vad wheelbarrow är. Okej, bara titta på något. Ser jättejobbigt ut. Oj, oj, oj. Ja, gud så roligt vi ska ha hörni. Det här tyckte jag, det här var faktiskt ett roligt sätt. Det tror jag är någonting som faktiskt de flesta paren skulle tycka är kul. Att bli utmanad lite i vilka positioner man gör tillsammans med sin partner. För jag tror, eller jag vet inte hur ni lever era liv och era relationer, men jag kan bara prata för mig själv. Jag kan inte prata för Fredrik för att jag inte diskuterat det med honom sådär liksom nu. Men jag tror att man väldigt såhär är såhär, åh, vi gör det för det funkade bra sist. Eller typ såhär, det är liksom svårt att utmana sig till nya positioner tycker jag ibland. Och väldigt rolig grej faktiskt. Mycket roligare än de här andra småblur spelen vi har fått innan. Men skitsamma, jag vet inte vilken lucka det där är, men den är här någonstans. Vi kommer ju märka det sen. I lucka nummer 8, oj, den är så fin, det här är alltså för att plugga igen någonting där bak, så det ordet får inte jag säga, plugg,
Men det är i alla fall en crystal plug. Och den är jättefin. Ni vet att jag fick en glasdildo i en av 18 plus. Oj, det ordet får inte jag säga. Satan. I en av adventskalendrarna. Och den har jag ställt ute på min så här. Ja, men jag har en liten prydnadsgrej i vardagsrummet. Tror du jag kan sätta den här bredvid? It's so pretty! Jag är som en skata. Allt som blingar, vet ni. Oj, oj. I nian då så har vi sandalwood scented candle. Oj, luktar jättegott. Luktar verkligen sandalwood. Very sexy. Nej, det är bara ett vanligt doftljus. Helt okej. Okay. Då har vi, var det? Åh, 17 är stor. Desto större, desto bättre tänkte jag säga. Men det, i den här kontexten så kanske inte jag ska uttala mig med sådana saker. Här har vi en, oj, också med laddare, det gillar jag. Det här är en dundervibrator kan jag säga. Och nej, alla de här är döda helt, vad synd. Det här är alltså en, jag vet inte hur jag ska förklara. It vibrates, så att säga. Ylva. Nu ska vi spela musik. Vad ska jag göra med er? Jaha. Det här är, men gud, hur funkar de här då? Jag ska bara lokalisera först. Bedazzle your nips. Med de här adjustable nipple. Jag förstår inte. Oh my goodness. Ska vi spela musik? Okej. Okay. Jag förstår inte. For safety and user instructions. Look at the guides. Jag måste bara quick start guide. Jag måste nog titta på guiden för de här små makarackasen. Ändå roliga ju. Jag kan spela musik idag. Så. Okej. 11. Då ska vi se vad 12 är rakt under. Oj. Ska vi se här. Vanilla massage oil. Fredrik. Du får ge mig massage efter jag har jobbat färdigt. Han är nere i källaren så han hör inte mig. Men vanilj, ni vet. Det är all my jam. Alltså jag älskar ju allting vanilj. Very nice I think. 13 har vi här borta. Oj, nu ni. Det är det första man kan sätta in igen då. En G-spot, då får jag kanske inte heller säga. Men den här ska ju obviously så in. Turn into a powerful vibrator. Man kan alltså göra så här igen. En multitask adventskalender. Mycket do it yourself. Okej, okay, då kan alltså den här ligga emot nerverna. Och den här kan vara upp i G-punktshålet. Åh, gud. Och ni skulle veta hur mycket jag har kämpat för att försöka hitta på bra ord för att prata de här videorna. Men jag har gett upp nu. Det går inte att få de här videorna. Det går inte att få de här videorna godkända för YouTube alltså. Var det där 13 eller? Nu är det 14 här uppe. Vad i helvete är du? Textured stroker. Men den är så stor. Jag förstår inte. Vilken ASMR. Håll dig nyfiken på ljudet. Men jag förstår inte, det är ju inget hål. Jag förstår inte! Jo, men jag förstår ju att det är till för att njuta liksom, men plunge your into this stretchy textured one size fits all. Okej, okay, man ska kanske bara hålla runt den, förstår ni? Det här är som en sån här... jag vet inte om jag ska bli äcklad eller gilla ljudet, men det är som en fidget toy liksom. Ja, vet du fan, skeptisk ändå. Men kanske jag ska inte, I shall not knock it until I try it. Vi får se, 15 har vi.
Här nere, oj då. Den här rev jag sönder. Oj, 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 oj. Ah, här har vi benstrapsen då i samma som vi har. I samma som vi har, alltså ankle. Alltså istället för händerna så kan du sätta fast fötterna. Ändå. Good for you, boo. Den här börjar liksom att falla sönder lite nu. Så jag tror tyvärr att jag ska lägga den här lite ner för att kartongen är bra för att allt är papper i och så. Men den börjar liksom att falla isär lite. Här har vi ett litet dice-spel. Det står så här. Roll the dice and see which thrilling position you will be indulged in and for how long. Okej. Okay. Så den ena har alltså 2 minuter, 15 minuter, 10 minuter, 1 minut och så vidare. Nu ska vi se hur länge Maggisen ska få leka sen. Frågetecken. Inte alls. Är det nej? Pass. Och på den andra i alla fall. Oj, oj, oj. På den andra så är det positionen. Jag ska se frågetecken. Åh, den ser jättejobbigt ut. Det ser roligt ut. Det ser väldigt jobbigt ut. Maggisen är inte rött, okej. Okay? Du, jag är helt sådär. Den här silikongrejen hade som ett sånt litet puder på så ni vet så att den inte ska klippa fast i plasten. Och jag är helt... Oh, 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 nu är den stora luckan, 17. Jag ska se. Ja, oh, vilken besvikelse. Det här är en sån här masserare, body massage. Oj. Kliar, ni vet som man kan göra på ryggen och så. Det är illa gött. Men det här är en 1-kronas grej liksom, som de har beställt till den här kalendern. Little bit boring. I want more vibrating stuff. 18. Okej, okay. En liten pluggluring igen. Det här är en, det här är beats som man då kan, jag hade en genomgång med det här. För jag kände att jag var, jag gillar det, jag bara jämt ska leka med allting. Vi diskuterade detta, min kompis Josefin var här i somras. Och då diskuterade vi detta efter att jag hade öppnat adventskalendrarna. Att för det första så den här då, igen, går ju att sätta den här vibratorn då. I så att den här vibrerar. Men jag har förstått det som att den här stoppar man då i ett av hålen där bak. Eller det där bak. Och sen när man håller på att bli klar, jag kan inte säga det ordet heller, att bli klar, då drar man liksom ut dem, eller dra, kanske inte brutalt, jag vet inte, men man liksom för att liksom göra saker mer intensivt. Det är så jag har förstått det, och jag kan ha fel, men det är så jag har förstått det. Och det låter ju ändå, jag vet inte, får man använda ordet roligt eller? Det förklarar saker i min värld. Om vi säger så. 19 har vi längst här borta i alla fall. Nu ska vi slåss. Eller, slåss ska vi inte göra. Men vi ska inte slåss. Om du inte gillar det. Se till att din partner bara gillar det också då. Men vi ska... Piskas lite ska vi göra. Keep away from fire. Okej. Okay. I will keep away from fire. Mini flogger. Det här kan man fan göra illa någon ordentligt med. Den snärtar till bra. Okej. Okay. Purpur, nu ska vi se. 20. Oh. Här har vi också en finger. Eller? Mm. Fingervibratorhållare. Så jag tror att man sätter vibrator. Och jag kanske ska sätta vibratorn åt rätt håll. Det är väldigt mycket i den här kalendern som bara den här lilla jäveln ska klara av liksom. Han kommer ju bli utnött på en dag liksom. Men då sätter man så. I fiffi eller vad du nu vill då. Jag kan inte få ut den igen. Det går bra. 21 då, det har vi här borta. Där var nog, det var där kortet skulle ha varit. För där är det tomt. Så det måste ju vara där som den där kortet, positionskorten skulle vara. Längst ner här har vi lucka nummer 22 åkt in. It's a big one. Åh nej. Ah, okej. Okay. Det här är alltså... under mattress restraint. Med andra ord, man lägger den under madrassen. Ja, förlåt. Nu visar jag. Jag älskar att jag lovat mig själv bara, Maggie, du får prata om vad du vill, men du får inte visa dina egna preferenser när du gör de här videorna. Var lite liksom open-minded och så. Men ibland så förstår ni att jag inte kan det. Men hur som helst så är det här alltså man, det är som snören då, som man då lägger under madrassen, som man sen kan knäppa fast de här på. Ska vi lägga Maggisens hög? Ja. Så är det med det. Nu ska vi se. 23. I 23 så har vi en... samma sak igen. En ring för...
snaben. Och sen kan man sätta vibratorn här då, så att den här vibrerar. Och sen ska vi då ta reda på vad lucka nummer 24 har att erbjuda. Vad tror ni? En rabbit tror jag. Nej. En womanizer såklart, så jävla puckan. Man tror ju då att Satisfyer är den enda lufttrycks liksom, att de var liksom the OG. Men det här är alltså en Womanizer Classic 2 har vi fått. Och det här är precis som det ser ut, en lufttrycks en lufttrycksvibrator. Och det här är enligt mig, om du har en fiffi, så tycker jag att det här är det bästa. Dock ska jag säga att man blir också lite, efter ett tag, lite ja, men man ska kanske inte riktigt använda den varje gång man gör saker. För att man kan bli lite, jag kan inte säga de här orden, jag vill bara förklara för er. Men man, man kan bli lite under, underwhelmed liksom när man använder fingrar eller så sen. Så man ska inte vänja hela nervgården vid att bara använda en sån här. Förstår ni vad jag menar då? För då kommer ni alltid att behöva en sån här. Dock så går det väldigt fort att vänja av sig. Jag vill bara säga det, men hur som helst så är det här en lufttrycksgrej. Jag har haft en Womanizer tidigare, jag tycker att den är bra, men jag föredrar en klassisk Satisfyer. Jag tycker att de är bäst, de är också, den här är också ganska hård på en Womanizer. Alltså det är en silikongrej, enkelt att rengöra och så, men Womanizern är, och den här går också för övrigt att ta bort om ni vill rengöra. Men jag tycker att Womanizern är mycket mycket hårdare än Satisfyer. Och jag har upplevt förut, och jag märkte inte det först långt efter när jag diskuterade det här med mina vänner, att man kan få nästan lite som ett blåmärke för att när man då trycker emot så här, för att man vill, man tänker så här, åh jag vill ha mer lufttryck, när man håller på, eller vad man ska säga, då kan man nästan få som lite blåmärken utav Womanizern. Och det har jag aldrig upplevt med till exempel Satisfyer. Med det sagt så har vi öppnat ytterligare en 18 plus advanced kalender. Bra, inte utmärkt tycker jag. Inte så jättemycket dåligt plotter. Jag tror att de flesta, speciellt om man inte har haft så himla mycket sexleksaker eller vuxenleksaker tillsammans med en partner, för den här tycker jag är väldigt partnerfokuserad igen. Jag trodde inte att den skulle vara det, men det tycker jag att den är. Om man då är inte har testat så mycket, då tycker jag att det här är en jättebra början. Det är liksom lite utav allt här, vilket jag tycker om, märkligen. Så definitivt en fin kalender. Jag länkar den givetvis här nedanför. Titta också in de andra Titta också in de andra 18 plus kalendrarna, och så hoppas jag att ni har gillat det. Glöm inte bort att trycka på prenumerationsknappen om du tycker att jag är skön. Och sen så tack så mycket för att titta. Så hörs vi igen snart.